varför det låg och varma. Nej men vad? Nej men vad är det? Är det Ingvar som kommer till mig i affären? Men vad är det? Nej men det var du väl. Det ska ju inte Ingvar att du tittade till mig i affären. Det var länge sedan det var. Men vad just det, vad lång då blivit han där nere för han hade hittat upp. Nej men vad skönt. Vad gällde sin då gjorde du här ute Ingvar? Jag skulle titta på törpet, ja. Har du tittat på törpet som du har tänkt, vilken fin törp är det Ingvar? Ja just det. Oj oj oj, tänk vad skönt. Åh det var länge sedan du var här, det var 4-5 år sedan. Tänk på tiden har förändrats på den tiden då. Jesus gud, har du känner du Karin? Känner du Karin? Känner du Karin? Hon kom hit för 2 år sedan och började på städa och diska, bädda och laga mat här. Så jajamensan! Hon kom för 2 år sedan så jajamensan, jag är gift nu. Karin gifte sig med mig förra året så jajamensan! Hon var ute lite grann nu Karin bara. Hon var tvungen att gå ut ibland Karin. Jajamensan, hon var tvungen att gå ut ibland så vad sa du? Alltså jag har tusan kvar i öra, ja. Ja, ni kan ta ut nu, Karin har gått ut lite. Ja, jajamän. Karin tjatar förstår du, så får valka i öra. Ja, jajamän. Ja, men du var snäll Karin, annars då biter inte främmaten. Men, du var skönt, Ingvar, att du tittar till mig. Ja, ja. Ja, du förstår, när Karin går ut ibland och säger till mig, nu får du komma upp och titta till affären, säger Karin. Ja, men så kommer jag upp och titta till affären och så kommer du in, Ingvar, vad skönt. Ja. Och Jens, vad sa du? Har du Ingvar? Så du har pappsbygg? Alltså pappan står på taket på törpet, ja. Har du? Ja, och då sa du har pappsbygg i första posten igen. Ja, det är klart, ja. Har du? Vad skönt! Ja, ja nu, jag förstår hur Karin har det här, så jag vet, nu skjuter de affären alltihopa här nu. Så jajamän, så jag är på lagret nu. Ja, jag vet inte om det var mig eller affären hon gifter sig med. Jag är på lagret i alla fall, jajamän, så hon skjuter de affären. Jag vet inte hur de här spik, men när jag hade hand om affären här så då hade jag spik i alla dimensioner så det stora vred sig för 8 tum till små nubb. Jajamän, så vad skönt! Ja, du. Ja, vi får gå ut på lagret och titta om Karin har några spik där ute. Vi kan gå ut på lagret och titta, Ingvar. Ja, visst, förstår du. Jajamän, så ska du kalla för det? På lagret, vi tittar om Karin har några spik där ute. Jajamän, kom med, du ska du se, Ingvar. Vad skönt! Ja, jo, här har Karin spik. Så du har mer spik, eller? Så den kan du sälja. Så du 100 stycken bara. Ja, du ska vi se här 100 stycken. Vi tar och räkna fram 100 stycken i kardus då. Jajamän, så du har en tum. Du behöver väl ha en tum. Nej, det räcker med ett kvart tum. Jajamän, så du behöver inte en tum. Så du har blanka eller galvata? Ja, det blanka i rösten. Men det galvata, galvata i rösten inte. Men så är det galvata. Det kan du ha kvar även om taket försvinner. Jajamän. Då ska vi se, då ska du ha järvat ett kvart. Nu får vi titta här, Karin har på lagret här. Jajamensan, Karin har alla dimensioner här, ska du se. Jajamän, här har vi till kvart om järvat. Då tar vi fram den här kardusen så går vi in i affären och regnar fram 50 stycken. Var du och jag? Jajamän, så går det fort. Vad skönt att du inte tar till mig. Ska du ha något att ta till också? Karin brukar köra med pösa, men jag ser mest ut. Ja. Vi vill riva av en pappersbete här och göra en strut och så knutit i tinn i botten så rinner det inte ut. Ja, så vi kultar i kulden här så du ser här så räknar 50. Var du kan räkna det så räknar jag här. Det var sköjt att du tar till mig Ingvar. Väldigt sköjt. Jag är ner på lagret så jag går ner på morgonen kommer du fram på kvällen. Jag kör mig och gör det där nere så jag håller på där och sorterar där bland i buteller, eller bland kartongerna där nere. Jajamän. Jajamän pojken, du kan komma och hjälpa mig att börsta ibland med. Jajamensan, jag höll på när Karin säger vi får inte vara där så mör, säger Karin, för det blir så stimmigt fram på eftermiddagen. Det blir så högljudda, säger Karin. Ja visst, har du 50 där, jag har 50 här, nu tar vi hela skiten i struten så där, ja varsågod. Och ja, har du, det var väldigt sköjigt i alla fall, Inge, så du betalade att skriva upp det. Nej, så du betalat, ja du är rik och Ingvar, ha? Jajamän, du kan betala 100 pappsbygd, ja har du, det var sköjigt, så vi ser här då. Nu ska du se här, och så vi ser här, Karin har en prisbok här förstår den här tjocken som den värsta familjebibeln, ser du? Där du har alla priser i, som det kommer papper varenda dag från grisfirmen, så det är priser upp och priser ner, stup i ett varenda dag, ser du? Jajamän, men Karin säger vi skiter i det, säger Karin vi tar rätt över, ha? Ja, det kommer ut i slutet i alla fall, säger Karin! Jajamän, sen så nu ska vi se här, vad Karin har den där boken, nu ska vi se, jo där har du den, titta här, ser du? Jajamän, den här redig tjocka bok, ser du? Ja, det kommer papper varenda dag, håller på att dränka och se papper här, ser du? Så vi har första pärmen här så kommer vi fram till ett kartotek här så du ser då så vi börjar här då. Alfabetet. Det börjar med A där och så vänder ni till Ö så nu är det redan på pappspik här så det är H, B, C, D, H, I, K, L, M, N, O, P. O, P, det är jag tänkt. Jajamän, det
det är gött, fast det får du ha ni på lagret och hör på masoniten, säger Karin. Ja, ska vi se här nu, ska vi ha på P här, så det står det pappspik här, så du ser, vi tittar på P, har vi pappspik här, står det papper, väl, papper är grov, papper är fin, papper är skit. Nej, papper skriv står det, Ingvar. Det var en liten plomp här. Ja, då ska vi se vad fan det står, inga pappspik här, Ingvar. Vad sa du, står det på spik? Ja, det är klart det står på S, ja, vad dum jag är. Vi får gå till botten med det här, så ser Ingvar. Litar vi fram, slår vi upp på S här, så det kommer fram här, så du ser, här, så du ser, här, så du ser, här, så du ser, så du ser. Då ska vi titta, så vi ser, här, så du ser, på pappspik här, så du ser, nu kommer inte, här står det spik, det börjar i stor dimensionen här med stora vresa i flotta tum här, ja. Vi går ner här, så kommer vi fram här, nu ska vi se, här har vi pappspik och trekvartum, här, så du ser, här har vi trekvartum blanka. Det var galvata du fick, Ingvar. Ja, vi skiter i det, Ingvar, jag bjuder på galvata. Nu ska vi se, för det blanka 100 stycken, det kostar 88 euro det, ja. 88 euro det, så vi kommer ihåg, då skriver vi upp 88 euro det, så du ser, där har vi det, så slår vi ner i denna boka, så du ser. Men, så Ingvar, nu kommer det någonting som vare sig du eller jag räknar med, så nu kommer det någonting som heter mums. Jajamensan, så det är 11,11% i mums har Sträng där uppe i Stockholm har för varenda vara vi lämnar ut ifrån affären här. Jajamensan, han sitter där uppe i Stockholm med mumsar, jag är på lagret och mumsar. Jajamensan. Nu ska vi se, 88 euro där, nu har vi en sån här liten bok, så det är en sån där liten tabell, så det är en sån där liten jäkel, så det som blir statlig i verket och skickat ut, så det står vad varor det kostar, sen står momsen, sen står alltihopa tillsammans kostar, så vi ser, Karin har, Karin! Karin, ja, när du har den där liten tabell, jag har kvittat mig, jag räknar ut den där, nå, Ingvar! Sätter vi upp, jag har satt upp 88 euro där, så har vi 11,11 här, då har vi strikt här, när vad fan är det tabell är, tror hon? Ja, ja. Vi klarar ord det här ändå, så du ser, Ingvar. Du tar studenten, Ingvar, så vi klarar ord det här ändå, så du ser, 1x8, det är inte mer än vad det blir, den är. 1x8, det är samma som sak, det är jag, så det är en liten tabell, så du, jag vet inte vad. Ja. Och ja, vi ska klara det här ändå. Ja, vad skönt, Ingvar, att du går till med. Nu ser 1x8, 8 här, så du ser. Nu ska vi se här, så vi ser på en där, på en bra hatt. Ja! Tvej skit, du får ligga med 50 eller inte.